Massetti var altså en sjokoladefabrikk som egtes av två åldriga bröder Massetti som hade ärvt det. Då hade deras andel gått ner från 60% till 40% eller någonting sånt. Och då kom de på den klyftiga idén att de måste anställa en ung drivande vd så att det hela började ordna sig. Och då blev det Stig Harlegård som hade jobbat som konsult och civilekonom, jobbat som konsult åt olika företag. Och han var jämngammal med Olle. Och han ordnade då en internationell tävling. Det var engelsmän och det var väl schweizare och vet inte om det var någon från USA och Johnny Melin bland annat också från Sverige och så där. Och Olle. Och Olle vann tävlingen. Det blev ögonen. Och de båda fann varandra med en gång, Stig och han. Och de var lika okonventionella och lika att de levde för detta. Alltså det var som ett rus när de jobbade ihop. Bägge tyckte det var lika otroligt spännande. Så de la ju upp ett enormt program. Där till och med, Olle till och med för den här chokladasken. Han gjorde formerna i balsaträet, skar upp dem. Och de beställde nya maskiner så de kunde chokladbitarna ha den formen i asken. Alltså allt var så genomtänkt. Och jag tror att Olle formgav säkert en 25 olika produkter. Av vilka kanske 12 kom upp till slut i och med att det sen blev en krasch. Och sen hade de, gjorde de verkligen, det var första riktiga designprogram i Sverige. För de ögonen hade de på godsvagnar, på sina lastbilar, på gardiner i lunchrummet, på alla affischer, billboards och ja, på allt alltså. Så det var enormt stort upplagt. Och på nolltid så fick de tillbaka sina 60% plus lite till. Och Olle jobbade otroligt koncentrerat så att ibland så jobbade han alltså som sagt, tog en första klasskupé och satt hela nätterna på tåget och gjorde färdigt. Och jag var lite inblandad, egentligen inte, men jag stod faktiskt med i kontraktet. Fast jag fick egentligen inte betalt, utan bara att när helst jag ville ge ett omdöme, vara med på sammanträden, så hade jag fria flygresor och dagstraktamente och i den stilen. Så då och då när jag hade tid så följde jag med och kunde då och då säga, det var bara killar som satt att det där kan du inte få någon kvinna att göra, öppna förpackningen på det sättet, eller ungefär så där va. Men det, för oss var det ju skojigt för vi åkte ju ner och sen åkte vi alltid till Köpenhamn några dagar när vi ändå var där va. Så därför följde jag med ibland. Men de höll väl på nästan 2 år, så det var en fantastisk grej. Visserligen var det en av Olles roligaste jobb för att han Stig och han jobbade så fantastiskt ihop. Men annars räknar man det som jobb bland alla andra. Alltså man hade ingen tanke på att det skulle bli en kultgrej så småningom. Som alla frågar efter från alla länder jämt när de vill ha prover på någonting. Så det var helt nytt. Och de skickade runt den här asken. Den vackra med chokladgrejerna i. Där gjorde företaget, frågade om oss om en lista på kollegor utomlands. Och då skickade de den asken som present till alla kollegor utomlands. Inte alla, men de bästa. Och alla skrev ungefär samma sak, att jag hoppas chokladen är god, men vi satt upp den på väggen. Under den här Massetti-tiden, när det hela var igång, då åkte Stig Harlegård som var dess vd på Massetti och Nils Nessim och Lasse Gynning som då var en mycket berömd konstnär och hade eget galleri också. De åkte på en jorden runt resa. Nils Nessim hade blivit lika intresserad och bad Olle
gjøre et liknende designprogram som han gjorde. Brosjyrer, kataloger, omslagspapper, julekort, leveransvagner. Alt som man kan ha i det sammenhanget. Det var vel ikke like øyenfallende og like spennende som Bassetti-greiene, men og ikke fullt like stort opplagt, men enda så anvendte de det, og brevpapper, alle typer, og fakturer, og hva du vil. Og så fikk de en ny VD som kom til Stockholm, og ville at Olle skulle fortsette. Olle sa nei. Ingen idé. Det her avsluttet for meg.